Det är så man får få ut en rejäl. Då blir det ju så här.
Oskar, bra gnuggat. Det är jättekonstigt. För målspark här i matchen mellan Hedevin och Thank you.
Yeah!
Det är bra! Det är bra! Det är bra!
Jag åker inte.
solglasögon med det. Så kom vi på papper. Sanelli och de stod där och gick lite där och de var ledare. Så kom den lite snett och kom över där. Och hon hade glasögon där. Och då glasögon blev bak. Vad tror ni vill se en bak? Jag kan borta dem samt. Det är bra! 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 Det är bra!
Emil! Go, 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 go
Vai, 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 vai